Genom historien så har människor från olika kulturer alltid mötts. Det kan man fråga om handel, men tyvärr ofta i samband med krig och konflikter. Och så var det ju i slutet av 1800-talet i Nordamerika när ursprungsbefolkningen, indianerna, utsattes då för krig och övergrepp och sjukdomar. Men de här mötena, de handlade ju också ibland om att man blev inspirerad av varandra, lånade stilar och mönster. Och det är den här jackan ett jättebra exempel på. Den kom till museets samlingar 1914, sannolikt gjord på 1800-talet. Vi vet tyvärr inte vem som har gjort den eller vem som har burit den. Jackan kan ha tillhört en man från något av ursprungsfolken, Cherokee eller Delaware. Några av dem arbetade som spejare åt amerikanska armén och hade vid den här tiden nära kontakter med amerikaner av europeiskt ursprung. Här har vi en annan jacka. Den är från norra prärien. Och den är också en blandning av olika stilar. Materialen och mönstren kommer från ursprungsfolken, men själva modellen är ju europeisk. Den här mönstertekniken kallas för quillwork och det är faktiskt tillplattade och färgade piggsvinstaggar. Quillwork är en traditionell, väldigt gammal teknik, men som fortfarande används. Från början användes växtfärger. De här taggarna däremot, de är färgade med syntetiska ämnen som man fick från handel med de vita. Plagg i den här stilen blev populära bland både ursprungsfolk och vita amerikaner. Den är gjord för och sannolikt buren av en trapper, alltså en pälsjägare med europeiskt ursprung. Trappers, eller mountain men som de också kallas för, levde ofta nära ursprungsbefolkningen och det var inte ovanligt att de gifte sig med kvinnor därifrån. Trapperlivet, det är ofta väldigt romantiserat i äventyrsböcker och filmer, det fria livet i vildmarken. Men i verkligheten så var det ju ett väldigt hårt liv där det krävdes mycket kunskap och styrka, långa perioder av ensamhet, man måste kunna mycket om jaktmetoder och skinnberedning. Och just när det gäller skinnberedning var ju ofta kvinnorna från ursprungsbefolkningen till stor hjälp med sina kunskaper. En trapper som var framgångsrik kunde bli väldigt rik. Det var en väldig efterfrågan på skinn och pälsvaror. Så att det kanske därför trappern har fått symbolisera lite den amerikanska drömmen om att lyckas med 2 tomma händer. Om vi tittar på den här jackan så ser vi att den är en blandning av olika stilar. Materialet till att börja med, det är hjortskinn och den har fransar, precis som många indiankläder. Och själva snittet, modellen, det är ju faktiskt en amerikansk armérock med den här speciella axelkragen. Blommönstren som är så fint broderade med silkestråd, det har också sitt ursprung i Europa. Och det beror på att en fransk katolsk nunneorden, ursulinerna, var väldigt tidiga med att etablera skolor för indianbarn i både USA och Kanada. Och de var ju där för att sprida kristendom förstås, införa europeiska vanor på de här skolorna. Och där undervisades flickorna i sömnad och broderi. Och de här blommönstren, de spred sig sedan till olika ursprungsfolk på norra prärien och i skogsområdet och har nu blivit en del av deras mönsterskatt. Man kan säga att ursprungsfolk, militärer, pälsjägare och handelsmän skapade ett helt nytt mode där mönster och material och snitt från helt olika världar samlades. Och det är ju så mode blir till, både förr och nu. Människor har ju alltid inspirerats av varandra. Allt har en historia.